3105 eller 5110. Nej, 3107 eller 5105. Så är det bara. Du drar slumpvis ett kort ur en vanlig kortlek. Förklarar vad som menas med skrivsättet. Vi har P. S. Så där. Är lika med 452. De menar att vad är sannolikheten att vi får ett S bara. Det är ett 4, det finns 4 S på en vanlig kortlek av 52. Så, det är den som de menar. Att vad är sannolikheten att vi får S?